vi är ute på en härlig mysig morgonpromenad. Det blåser lite så jag vet inte om ni hör mig ordentligt, men alltså så magiskt. Jag fick lite avbok på morgonen så då passade jag på att bara njuta av allt det här. Nu sitter jag här i bilen och har precis haft lunchklass, digitalt då, men i ett konferensrum. Och sen så har jag haft ett utomhus PT-pass. Såklart håller ordentligt med avstånd och det fattar ju alla. Och jag är så tacksam över att jag hann gå den här mysiga promenaden på morgonen. För alltså, hur kul är det där? Inte så kul. Så att jag laddar nu för att springa ut ur bilen. Så att det blir hem och ha lite mispis. Yay! Och då är jag hemma, sitter i köket, precis ätit lunch. Och bara myser en liten kort stund, kollar på någon julfilm. Jag älskar den här tiden på året. Och så lyxar jag med lite favogodis, bassets och kaffe. Och bara, snart är jag på gång igen. Lite lyxigt faktiskt när man ändå har eget så här och kunna bestämma lite över tiden. Så jag ska försöka få att hundarna vill leka här bakom. Att om jag är ute på gräsmattan så ska jag gå in dit och träna. Jag tror det kommer bli väldigt mycket springa fram och tillbaka här när jag kör mitt överkroppspass, men det kan ju vara. Överkroppspass. Det tog inte lång tid, men jätteskönt att få jobba igenom. Och sen var det lite rusher också med lilla Helix som jag slänger bollen. Det gör ju ingenting att få lite pauser. Huvudsaken är att man får till sitt pass. Det är ganska mysigt också när man har den här tiden tillsammans. De andra två hundarna, de tröttnade. Jag ska bara slänga bollen. De tröttnade. Så att Helix vill leka hela tiden och det är helt fantastiskt. Hörrni, nu ska jag gå in och göra ett mellis. Tänk på. Så, då var det alltså dags att göra en smoothie. Och det jag använder det är havremjölk, jordnötssmör, avokado, blåbär och så har jag fryst in banan. Lite havregryn och risprotein. Så det tänkte jag att jag skulle mixa ihop. Men innan jag gör det så, ta-da! Det är mitt nya kök! Vi har gjort det fortfarande rörigt, ingenting har kommit på plats riktigt. Vi har lite små saker kvar, elektriker, luckor, ja, och så är det där. Hur konstigt är det att ha knivar på väggen? Så jag funderar på att sätta en hylla där istället och ha lite fina kokböcker och så. Vad tror ni om det? Det där är lite konstigt. Men nog om det, jag sätter igång. Nu kör vi. Supergod blev den också. Nu ska jag sätta mig och göra lite upplägg, svara på lite mig. Och sen är det dags att ge hundarna mat och en liten promenad. Och efter det så ska jag faktiskt sitta och pyssla lite. Och vad det blir, det får ni se sen. Skål! Då har jag gjort kvällens, eller börjat kvällens pyssel.
Och det är att jag har världens löjligaste sax här. Det är att jag har fixat till 4 munskydd i tyg. Jag har så himla litet ansikte så jag måste alltid fixa till allting. Så att de sitter perfekt på. Fint, va? Så, det jag ska göra nu när jag har sytt och gjort dem lite mindre här vid öronen, det är att jag ska blinga dem lite. Så, då har jag blingat lite. Ska vi se vad ni tycker. Sitter perfekt. Lite bling, lite bling. Då avslutar jag dagen med yoga i 40-gradig varm bastu. Det gör jag för mina leder och min värk och det är helt fantastiskt. Åh, gud vad jag älskar det. Ja, vad mer kan jag säga? Tack för responsen från förra vloggen. Jag ska nog lista ut det här med det digitala också. Det är bara att ta lite tid för mig. Men jag hoppas att ni gillar allt som ni har sett i den här vloggen. Kommentera gärna om det är något specifikt ni vill att jag tar upp. Men tusen tack för idag. Ni är bäst. Hej då!